tänker att man kommer se väldigt många olika sätt som man ser påverkan av det på. Men jag tänker också att man ska naturligtvis använda AI i demokratins och i politikens tjänst. Ett exempel är vad fantastiskt det kan vara att när man kan fatta politiska beslut på underlag av stora data. Om vi faktiskt har användargenererad data som underlag för beslut istället för att ha modeller och uppskattningar. Vi genererar ju så mycket data hela tiden, exempelvis genom att bära runt på en smartphone. Och man faktiskt kan använda den datan för att organisera ett bättre samhälle. Å andra sidan ställer ju det också frågor. Ska staten verkligen ha all den här datan? Staten är ingen stabil institution. Vågar vi lita på att nationalstaten ens finns om 100 år? Eller att vi har en demokratisk regering i Sverige? Att vi inte har en fascistisk statsminister de närmaste 100 åren? Jag vågar inte riktigt lita på det. Och då måste vi också ställa oss frågan, ska staten äga den här datan? Ytterligare en fråga är ju, om man fattar politiska beslut på underlag av stora data, då behöver man algoritmer som sorterar den datan. Och vilken makt det blir att skriva de här algoritmerna. Det är kanske den mest inflytelserika positionen i hela landet egentligen, den som får sortera den här datan. Då ställer man ju också frågorna om vilka krav behöver vi ställa på politiska algoritmer. Vi behöver någon typ av offentlighetsprincip för de här algoritmerna. Och vi behöver också förstå att informationssortering är en väldigt politisk verksamhet.